Vi befinner oss på... Oj. Vi befinner oss på Högskolan Dalarnas bibliotek. De här studenterna ska göra en film om högskolans miljömål. Utbildning, forskning, tjänsteresor, hållbar konsumtion, återvinning och avfall. Men du, jag tänkte på de här fem grundpelarna. De är jätteviktiga att vi får med. De här forskning och utbildning. Men du? Ja? Jag har en idé. Vadå? Vänta lite. Vi miljöanpassar vår resursanvändning. All vår energi ska bli förnyelsebar. Genom ansvarsfulla inköp gynnar vi en hållbar konsumtion, och det är vår melodi. Om vi kan dra ner våra tjänsteresor, så kan skillnaden bli stor. Så vi skippar flyget och har videosamtal. Vi gör det väldigt ofta, det är vårt ideal. Vi uppmuntrar till forskning om miljö och hållbarhet, som att dela ut ett stipendie. Sen sprider vi forskningen vidare till allmänhet, företag och beslutsfattare. Källsortering på största allvar. För om vi återvinner blir det nya material. Din ansträngning blir helt minimal, men effekten kan bli helt kolossal. Utbildning är en viktig punkt. Det borde vara en självklarhet med hållbarhetsaspekter i din kursplan. Får du med dig tänket i din nya yrkesliv? Vi ser förändringar globalt. Måste vi börja lokalt? Det är vår ambition, vår vision.